Okay, mehr effektiv. Awesome! Tjallihopa! Dimmen här och välkomna till ett nytt avsnitt av Dimmen testa. Och idag ska vi testa Fortnite, vilket är precis som PUBG. Eller vad man, PUBG, eller vad man nu vill kalla det, PUBG. I vilket fall, den stora skillnaden med att det är lite mer tecknad grafik är att såklart att det är gratis. Så vi tycker inte om gratis, men precis som PUBG så handlar detta spelet om att överleva. Man är 100 personer, eller detta fallet 98, på den här bussen. Vi ska skickas ut över det här lilla landet vi ser här framför oss och försöka överleva, hitta vapen. Och en till skillnad med detta och PUBG, det är faktiskt att man kan bygga lite små saker här. Men inte för att det är jätteviktigt, men för att komma åt vissa saker. Jesus. Jag tror vi tar lite längre från. Men för att få tag i vissa speciella kistor som bör man alltid bygga upp sig. Inte alltid, men rätt ofta. Någonting jag vill ha sagt innan vi börjar med denna är att gruven är awesome. Fortsätt vara awesome. Och jag har typ kört 3 runder. Varav första gången jag kom typ 89 plats. Och nästa 78 plats. Och sen 9 plats. Men då stötte jag typ inte på några. Så det var därför jag överlevde. Men så att jag är inte särskilt duktig på detta. Jag har kört 3 gånger innan. Jag tror man behöver köra många gånger mer än det för att kunna kalla sig bra. Jag vet inte var jag ska hoppa ner. Så jag bara hoppar nu. Det kommer väl antagligen gå riktigt åt helvete, men man får väl hoppas att det inte gör det. Vad sägs om att det inte åker till en stad? Vi åker till den där borta. Den lilla stugan där. Hoppas på att vi får ett vapen som vi kan förhoppningsvis ha ihjäl någon med. Mitt aim på detta är helt off. Och jag skyller inte på mina glasögon som är borta, men ja. Det har inte varit så bra, men jag är nu inte van vid det här med third person. Vi har någonting där nere i alla fall. Men inga i närheten av oss, antar jag. Nej. Då ska vi se, okej. Okay. Men alltså, jag tycker om grafiken riktigt, riktigt mycket faktiskt. Oh! Det... Har vi en... Ah, vi har en chest uppe. Okej, okay, så om vi slår på dessa, man kan förstöra miljön också. Om vi slår på den och sen så trycker vi på F3 för att få upp... Varför kan vi inte bygga den? Är det någonting som fattas? Bör vi med saker? Nu tar vi oss här. F3, kom igen. Nu så. Där har vi den. Så okej, okay. Det som vi hörde nu, det var den här kistan här uppe. Vilket kan ofta ha väldigt bra luft. Men... not so much denna gången, men det blir ju värt att kolla i alla fall. Man ska ju inte skit i det. Oh, Jesus. Jaha, fanns en liten studs. Ja, det fanns däck där. Man studsar på däcken. Okej, okay, hur ser det ut här? Vi är inom... i stormens stormen... Oh, där borta är de. Har de... så har mig? Jag vet inte. Okej, okay, detta kan vara väldigt, väldigt dumt att gå fram till den här personen nu bara för jag kommer antagligen dö. Bara för jag suger på det här spelet. Men! Man vill ju inte vara en liten wuss, så att säga. Vad tog han vägen? Varför säger jag inte han längre? Antagligen är han någonstans och gömmer sig. Okej. Jag hör det. Vänta. Någonstans här kanske. Ducka. Där bort springer någon. Var det den? Okej, där bort. Jag ser dig. Kom igen. Kommer närmare. Okej, jag kommer dö snart. Japp. Yep. Oh shit, där då. Jag dör den någon! Hur sjukt är inte det? Är detta ett dumt ställe att ställa sig och... okej. Okay. Men det sjuka är att jag dör någonting faktiskt. Jag är väldigt förvånad av mig själv. Det borde ni också vara. Där är en hagelspaka. Det är ju faktiskt värt att ta sig upp till den. Already reloading. Okej, okay. 7. Okej. Okay.
vaknade en meny. Så. Och om jag inte har helt fel för mig så kan vi gå in på i. Vi drar den till ettan, vi drar den till tvåan. Den till tvåan menar jag. Och så, det kan vara kvar så. Bra. Men alltså om vi har fyran och sen så trycker vi på X var det tydligen. Så har vi faktiskt någonting som vi kan få fram rätt snabbt. Men i vilket fall ska vi se här vad vi ska ta oss. Jag har ingen koll runt mig heller. Så att vem som helst kan sneaka upp mig och bara döda mig. Hur det som helst bara för jag springer så. Så himla öppet. Men som sagt, mitt fjärde game typ. Och kan jag så säga att jag är inte så. Alltså inte längre i alla fall. Jag är inte så hype på så här PvP games som detta är. Krävs lite övning. Såklart. Just det, vi är in the clear. Här har någon redan varit och lootat. Men det känns som att vi ska ta oss kanske lite längre in. Jag vet inte riktigt. Hur ser det ut runt mig? Okej, nej, vi kör. Vi kör inåt. 36 stycken kvar bara. Herregud. Visst, nu har jag bara stött på en och sett en till, men jag vet inte vad som hände. Varför, hur jag kunde lyckas döda någon. Han måste varit riktigt kass bara, för jag tror inte det hade något med skicklighet att göra. Riktigt kass bara. Spray and pray, så att säga. Men alltså, jag vet att många har spelat liknande, alltså som PUBG eller H1C1. Tror du det heter? Kanske? Vet inte. Men ni kommer säkert cringea över hur kass jag är på det spelet. Men det är helt lugnt för mig. Cringea ni på. Okej, jag ser en där borta. Undrar om han sett mig. Lime sett han här. Nu ska vi se. Var är han? Var tog personen vägen? Jag såg ju någon springa där. Precis, kom igen nu. Ingen här. Är det en kista? Är det dumt att ta den kistan kanske? Är det en kista? Okej, jag ser en där bak. Ah, tänk om han sniper. Jag vill inte. Han har helt klart en sniper. Jag tog han vägen. Han gick in där bland lånarna. Okej. Över till den här byggnaden. Spring. Snälla var inte sniper. Kom igen. Ska vi vara jäkligt glad ifall jag inte bara skjuter nu. Men den lådan är nog dum att försöka få tag i. Jag skulle inte förvåna mig om någon sitter här med en... Oh Jesus! Jag antar att det var en sniper. Jag vet inte alls faktiskt. Okej. Sätta. Det låter som någonting här i alla fall. Är han här uppe? Please? No? Jag kan lära om den. Som sagt, jag är inte alls bekväm med mina egna skills i detta, för att I has no. Okej, här är det ingen i alla fall. Som vi så tydligt kan se. Okej, där är bort säger han. Ja, jag vet om att du har sett mig, så du kan dra. Är det en person eller två personer? Det ser nästan ut som två personer, men det är en person. Ooh, you bastard. Det ser ut som att personen håller en snack på. Mhm. Okej. Okay. Jag kommer behöva ta mig in i cirkeln, men det är rätt lång tid kvar. Ja, men spring du dit. Se vad som händer. Antagligen kommer du...
Lös på dina granater. Gör det. Där är du. Jag ser dig. Kom ut lite till. Gör något dumt. Gör något dumt. Gör det. Hej! Jesus. Ja, ja, som sagt, nu på det spelet, men ja. Så det är fortfarande väldigt väldigt kul och det är gratis, så att det är extra kul då, men vi får nu köra en till runda. Okej, vi går på nytt. Jag är redan nervös. Jag vet inte varför jag blir så himla nervös. Det är bara ett spel, men det är någonting. Men det känns som att många kommer sticka ner där till höger om man kollar nu när alla släpps. Ja, väldigt många sticker dit. Men jag tror många sticker på mitten sak också. Jag känner inte att mina skills är tillräckligt bra för att göra det. Men, vänta nära lite. Om vi tar liksom, kan vi hitta ett litet hus också? Bara? Typ där. Typ det huset vi siktar på nu. Det kanske, jag hoppas ingen kommer. Kan man kolla bakom sig? Nej, kan man ju inte. Det skulle varit lite för överdrivet kanske. Men... storm får vi inte. Okej, ja. Men det är redan folk som dör i alla fall. Kan alla dö innan jag dör så är jag glad. Det är två hus där. Här. Ett slätet hus här. Vi bara kör en sån här liten... Okej, där är en där borta. Vi hoppas bara att vi hittar någonting bra. Jag skulle vilja ha en sniper rifle, varför det skulle vara så nice! För att det behöver inte gå så nära folk. Okej, här har vi någonting. Så, tack. Då hittar vi. Allting åkte ner. Okej, vi går hit här först då. Här är en pistol. Och vad var det vi fick härifrån? Någonting i alla fall. Härligt. Bättre än ingenting. Medkit också. Woohoo! Okej. Om vi ska ta oss till... Jag är inom cirkeln i alla fall. Här borta. Okej, han är där inne. Mhm. Ska vi vänta på att personen kommer ut kanske? Så ser vi vad han har fått. Kanske inte... Hörde jag steg? Kanske inte. Alltså jag tycker jag hör steg hela tiden. Men det är bara jag som inbillar mig, antar jag. Eller så är det löven blåser eller någonting. Men vi ska se här. Vad har vi för... Jag vill helst inte... Det känns som vissa person... Okej, jag ser han. Jag vet inte om han ser mig. Antagligen gjorde han det. Jag borde kollat innan jag gick ut. Jo, han har sett mig. Helt klart. Kan du vara snäll och bara gå därifrån? Gå därifrån! Snälla! Jag vet inte dö. Jo, där står du. Men jag låter dig dö. Eller gå. Ja, jag låter dig dö också om du vill det, men... ja, spring härifrån. Jag vill se dig gå upp för backen där borta. Det skulle varit nice. Mm. Såklart inte. Ska vi bara pröva att... Okej, ditt aim är sämre än mitt. Men kanske inte det bästa långdistansvapnet. Men okej, not enough ammo. Om vi försöker springa ner hit så här. Kanske är dumt, kanske inte. Vi klarar det! Herregud! Vad har vi här? Vad hade han för vapen? Varför dödade inte du mig? Oh, epic scar! Så. Och så tar vi den, swappar den. Har vi lite ammo? Rockets? Okej. Vi har mycket ammo nu.
Men visst, tack. Tror jag, vi säger om det. Okej. Om vi försiktigt tar oss in... vi kanske skulle dra ett medpack också. Okej, vi gör det helt öppet. Jag vet om att folk bara skriker på mig nu. Det gör man aldrig! Fattar jag också, men om vi är lite försiktiga i alla fall och kollar runt oss så här, typ. Så klarar vi oss nu. Tjoho! Fullt health. Vad har vi här nu? Okej, vi har bara det vi har i hotbaren. Nu ska vi se. Förhoppningsvis. Ingen här. Nej. Vad har vi här uppe? Ingenting speciellt. Där är en supply drop där borta. Och... undrar... ja, där springer en. Frågan är, ska vi våga skjuta eller ska vi skita i han? Skiter vi i han? Vi skiter nu i han. Känns som han är alldeles för långt bort. Men vi har koll på han. Vi kanske kan döda han för övrigt. Nu ska vi se. Var han till vägen? Droppet är där borta. Har du sett mig? Det är frågan. Fuck. Ooh, snabb på det där. Okej. Okay. Var är du? Okej, okay, för nära. Du har varit på fickan också! Herregud, hur går det där till? Jag kan döda folk! Hur går det till? Förstår man inte på det spelet, men okej. Okay. Oh, sniper! Tack! Jag vill ha den. Tack. Visst. Vi har gott om ammunition. Vi har en sniper rifle. Vi ska byta plats på den sen också. Hoppas ingen står här nu och siktar på mig. Assault rifle. Okej. X. Den. Och den. Okej, vi sätter för oss henne här. Jag vill bara komma härifrån. Kom igen, ge mig den. Så det vi tar på oss nu, för er som inte vet, det är liksom extra armor. Så ni ser, vi har 100 health. Plus att vi har... armor. Nu ska vi se. X. Så jag antar att... den gör buttloads med damage. Eller hoppas på det i alla fall. Jag ska organisera lite bland mina saker. Varför vi inte har dem utspritt så som jag har det just nu. Den är liksom ett skott. Det finns en... jag kanske ska ha den uppe så länge jag springer här. Jag är fortfarande i cirkeln. Ja, det gör. Dumt ställe. Jag vet. Men vi gör det snabbt nu. Den där... du där, nej, du där. Så, du där. Så. Bra. Tror jag. Finns ingen vi kan få skjuta på som står stilla typ och inte vill skjuta tillbaka. Please! Det skulle vara jättesnällt. Du ser. Man kan inte zooma in ut. Nej, okej. Okay. Oh, Jesus. Okej, okay. Jag är nervös. Om ni inte märkt det redan. Och väldigt, väldigt koncentrerad på detta istället för att snacka. Så att, ursäkta för det om ni stör er på det. Men, light bullets.
Finns det någon i närheten? Oh, jag vill inte gå ner här egentligen. Känns dumt. Oh, Jesus. Jag undrar hur droppen är på den här. Men jag vill inte avfyra ett skott och avslöja var jag är någonstans. Bara för att det kan ju alltid gå jäkligt dåligt. Men som det verkar just nu så är det ingen i närheten. Men det vet man aldrig. Okej, någon är där borta. Så mycket kan jag säga. Ska han bara bygga sig in där nu? Bara säga, nej men jag tänker inte röra mig för att... Jag skulle varit snabbare där, skulle jag nu kunna skjuta honom i huvudet. Jag vet inte som sagt hur droppen är på detta vapnet. Men så länge det inte är för mycket så kan jag säkert lyckas döda personen. Så länge jag blir skjuten i ryggen nu. Det skulle varit väldigt tråkigt för mig. Men kom igen. Var är du någonstans? Kom igen! Var det min chans att skjuta dig precis där? Än så länge ingenting. Okej. Kunde ha haft någon raket eller något sånt och bara skickat på huset så den bara försvann. Så han inte har någonting att skydda sig bakom. Men okej. Vi bara kikar runt här snabbt. Där borta är det. Syns ingenting. Bra. Här då? Fortfarande inga andra. Ja, så har er helvaret sitta här på söndag och spela in detta. Så att medan vi inte gör något annat så kan vi ju ta och kolla det. Jag har haft en bra helg. Jag har inte gjort jättemycket men ändå gjort någonting. Hej. Där är en. Jag gick in i byggnaden. Känns inte som jag vill gå dit. Men du där uppe, är du kvar? Känns som att jag har bra gear nu, men fortfarande för lite skills, om man säger så. Man kommer ju behöva flytta på sig inom kort för att det här ögat blir mindre. Han syns fortfarande till. Okej. Okej, ta det lugnt. Var är ett närmsta träd? Här är närmsta träd. Okej. Hur missar jag det? Okej. Det har inte gått åt detta hållet, va? Nej. Det känns som jag träffar han en gång i alla fall. Jag är nöjd. Mer eller mindre. Han borde ju dött, men visst. Vill inte han det så? Ska jag inte tvinga han till det? Får jag säga nästa gång. Kom igen nu. Bara kom ut med dig. Vad ska du göra liksom? Vänta om på att den här ska krympa bara så att jag måste röra mig. Nej, det är lugnt.
Nej, okej. Okay. Jag... Okej. Okay. Den kommer krympa nu. Okej, okay. Jag har fattat det spelet nu. I alla fall den mekaniken. Kom igen, vart tog du vägen någonstans? Jag ska bara springa åt sidan nu. Bara se vad som händer. Precis, då springer du ut. Kom igen, ladda om. Spring, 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 spring! Jesus, vad du skjuter. Och nu då? Vart tog han vägen? Vart tog han vägen? Jag prövar detta vapnet en gång. Så det kanske är mer effektivt. Jag har ingen armor kvar i alla fall. Var det ifrån? Okej, okay, mer effektivt. Awesome! Vad är det för någonting? Inget jättespeciellt. Ja, men körs. Light bullets har jag nog inget vapen som kräver. Fyran. Bara för att kunna scouta lite hit. Ser jag någonting? Oh, det är bara fyra stycken kvar. Herregud. Men den här cirkeln blir ju bara allt för liten nu. Känns det som. Överlever jag att hoppa ner hit. Hopp. Det var inga problem. Man vill ju inte riktigt vara i vattnet. Så som jag har förstått det. Är det någon till här någonstans? Please. Okej, okay. Trea. Oh Jesus, var skjuter han från? Nej! Okej. Okay. You play second, men det kan jag inte jobba på. Ifall han har... Två kan inte bli det. Tre måste jag bli det. Inte två. Det känns lite konstigt. Men i vilket fall! Det här var fett kul. Kanske inte den mest ösiga videon. Bara för att jag är inte van vid ett spelet. Så jag kan inte liksom göra några snabba beslut. Tack för att jag inte vet hur man ska spela det. Men om ni vill själv testa på det spelet. Så är det helt gratis att spela. Och det är fruktansvärt kul faktiskt. Även fast jag har varit lite för koncentrerad. Men i vilket fall. Glöm inte. Tryck på den här like-knappen. Och är ni inte redan prenumeranter så glöm inte bli det. Och som vanligt, fortsätt vara så awesome. Peace!